Leksands Superstars ordförande Niklas Niva Sjöqvist. Vi tar allt från början, den här resan, den här dagen. När börjar den för dig? Det vill du inte veta, höll jag på att säga. Jag är nyanställd på mitt jobb, så jag hade en kick-off med mitt jobb igår. För första gången i mitt liv satt jag på en hästrygg. Och då gjorde jag det i typ 5 timmar utanför Bålänge i Sällnäs eller vad fan det heter. Så att jag har faktiskt inte gått och lagt mig. Jag sov 2,5 timme på bussen mellan 4:30 och 7. Så att mentalt för mig är det fortfarande fredag. Så att när den började var när jag vaknade igår morse då, kanske korrekt sett. Men... Hela syftet med sådana här liksom långa resor, stora arrangemang, varför är de viktiga? Ja, men det är ju det här... This is what we do liksom. Alltså det här är ju hela grejen. Det är klart att egentligen, jag brukar trycka på det, att det primära är egentligen stödet på hemmais. Det är det ju. Men det är ju en otrolig charm såklart att åka till en helt annan jävla landsände och ta över den för en dag. Det här är ju fantastiskt. Det är ju bara att titta på läktarna, titta på det här tåget, titta på den här puben vi abonnerade. Det räcker ju med att göra en 360 graders där och förstå varför vi gör det vi gör. Och jag, för mig personligen, varför jag lägger ner tiden jag lägger ner. Det räcker med 30 sådana sekunder för att kunna lägga ner ett halvår av jobb. Det är vackert att se, det ger energi. Det här är bara... Jag brukar sällan sakna ord, men det gör jag den här gången, för jag tycker det här är fantastiskt fint. Resa, hur mycket jobb ligger det bakom? Det är en bra fråga, för att det tror jag att få inser hur mycket det faktiskt är. Alltså, du ska ringa och boka en buss och sen ska du ta emot anmälningar. Alltså, det är väl vad folk tror, och det förstår jag, men det är så mycket mer. Vi liksom Superstars har ju anställd personal, och det har vi ju av en anledning. Vi har haft det i 19 år nu, och det har vi av en anledning. Alltså, det tar otroligt tid i anspråk det här, och tyvärr är det så att 2023 vill inte folk göra sånt här ideellt. Men du vet, man ska ringa till Frölunda, man ska stämma av. Som idag, Frölunda ska ha en supereloge. För det funkar ju så att du får ju 150 biljetter. Det är ju det du måste få, så att säga, på borta is. Idag har vi, ja, nu ska jag inte svara, är det 600 vi fick av dem kanske? Men det är ju för att Frölunda är snälla och ger oss det. Det är ju rent 100% Frölundas. Men då ska man ändå ha den dialogen med dem också. Alltså, det är så många små grejer inte folk tänker på. Men får jag bara flika in när jag ändå håller på? Jag måste ge beröm och en supereloge till Frölunda. För att vi är ofta gnälliga, med all rätt, på olika förhållanden på borta is i den här serien. Och ofta är folk svåra att göra med och så vidare och så vidare. Alltså, man gnäller med fog. Men Frölunda, underbar organisation, fantastiska personer. Alltid ett bra bemötande. Om vi säger att vi vill ha 600 biljetter, du ser ju, ni får det ju. Det här är i min bok såklart den bästa bortaresan i serien. Absolut. Och du, om vi ska avrunda här, snart dags för period 2, men vilka fler resor är klara för den här säsongen? Åh, gud, en hel del. Det har jag inte bara rakar, men jag kan väl pusha för att vi har 2 övernattningsresor. Och nu kommer jag inte ihåg datumen för det. Då får du hjälpa mig efterhand kanske. Men det är Skellefteå borta och det är Ängelholm borta. Då är det 2 sådana här stora, eller inte så här storresor här inte. För återigen, de är 150 etc. Men långresor, snedresor. Men då kör vi övernattning. Så de 2 kommer bli speciella. De kan man hålla utkik på, tycker jag.